présenté au Salon Automobile le 6 octobre 1955, rencontre un vrai succès. C'est la bousculade. Sur le stand, les commandes explosent. Vous écoutez Patapoden avec Nils Lagergren et Erik Palmkrantz. Goldie Hawn kör väl också en bubbla i Tjejen som visste för mycket. Safe from the past and doing okay, but not very well. Ja, just Början när de åker där kustvägen. Just det. Och det är någon bubbla med Goddag yxskaft, är det inte? Det är det säkert. Now what? I knew you'd say that. Ja, även i Hasse Tage-filmen Äppelkriget Ja, så pillar har, ut. så har ju den här ondskefulle direktörens chaufför har en bubbla. Den här chauffören som gör olika smutsiga ärenden. Och så spelades av en man som kallades för Portotto som var, stod i dörren på Berns salonger. Som Jag fuskade faktiskt också lite och såg att du spelade i scenen Adieu mon plaisir. det är jag, Mycket fin scen. som 6-åring. Vielen Dank, Herr Graf, und glückliche Reise. Adieu mon plaisir! Hoppas greven kommer att trivas i Skärholmen. Jag hoppas greven ska trivas i Skärholmen. Just det. Klassiker. Vad har du för någonting på gång nu då? Nu håller jag på att titta på ett projekt som det är lite oroligt minst sagt att göra långfilm nu för tiden. För det liksom hela bionäringen har ju pyst ihop. Så att göra en långfilm idag är ju lite mera en tidsangivelse på hur lång berättelsen är och kanske lite på berättarstruktur sådär. Men det här livet på bio verkar ju vara ganska så slaget i spillror nu efter det är väl två stora krafter, dels den här pandemin och sen också det här streaminganfallet som vi är med om nu. Men jag håller på med en långfilm i alla fall som ska göra i Storbritannien i sommar. Som heter Seance on a Wet Afternoon, som är baserad på en bok med samma namn från 1961 som är en ni vet psykodrama som i Fowlers Samlaren. Fanns det en väldigt bra Peeping Tom. So I did something very simple. I made them watch their own deaths. Alfred Hitchcock gjorde också sådana här ganska hophållna, ganska koncentrerade dramer. But I'm Alfred Hitchcock. I can prove it. Sure, everybody is. An astounding hoax. Som är lite sådär läskiga liksom. Lite åt skräckfilmshållet. Vad är det för skådisar? Det är två stora roller. Den ena är en kille som heter Jamie Dornan. Han är aktuell nu på bio med en film som heter Belfast. I want my family with me. I want you. Jamie, we've known each other since we were daughters. Men jag tror att hans mest kända roll är väl den här 50 Shades of Grey. Jag har faktiskt inte sett den. Men Inte jag heller. nej. Där han är Mr. Grey då. Aha. Och så är det en tjej som heter Rachel Weisz som ska spela hans fru då. Och de bestämmer sig för att kidnappa ett litet barn och ha det barnet uppe på vinden i sitt hus i en förstad till London. Det är
man kommer att tro att det är av ekonomiska skäl de gör det här, men det har helt andra idéer, bevekelsegrunder då, för den här tilltaget. Ja, det är en jävligt läskig och spännande berättelse. Ja. Du jobbar ju med så olika genrer. Ja. Finns det någon tanke med det? Tycker du, när du har gjort någon liksom thrillermässig, är det då skönt att göra någonting roligt? Eller? Egentligen brukar jag brukar välja projekt efter fysiska reaktioner. Så att om man räknar in att man skrattar eller att man får lite puls. Eller att man känner sig lite förälskad. Eller till sig i trasorna eller att när man får liksom fysiska förnimmelser. Alltså det som man får egentligen i en biosalong i bästa fall. Just det. Förutom när man somnar kanske, men och då tycker inte jag det spelar, för mig spelar det inte så stor roll vad det är för någon sorts genre. Utan det är egentligen ungefär samma sak på den vänster. Det handlar om att beröra. Those damned airplanes. They're enough to drive you mad. Unless, of course, it's that mink love of yours. Ja, men precis det. Det är ju det tråkiga som finns om man bara möts av likgiltighet. Vad sa du? Om man bara möts av likgiltighet. Det är väldigt tråkigt. Det var någon som beskrev, av någon anledning pratade jag med en kompis om vad ondska är, eller djävulen. Nu svävar jag ut helt. Men då sa han att han har hört någonstans att den totala ondskan är total likgiltighet. Där det inte finns någon reaktion. Det är inte haha, jag är elak. Nej, just det. Utan det är det här fullständigt likgiltiga, döda, bara liksom Men vem nästan som har sagt det maskinmässiga. där är ju att fördelen med ens fiender är att de åtminstone bryr sig. Ja, men precis. bra sagt. Ja, det var ett bra uttryckt. Precis det här har jag faktiskt läst en jäkla spännande intervju med en exorcist. Stick your cock up her ass, you motherfucking worthless cocksucker. Be silent! Oj. Som var jag tror det var i Dagens Nyheter för många år sedan. Så var det en intervju med en gammal man som hade varit exorcist. Och han fick då frågan, men då måste du ha träffat den onde. Ja, många gånger, sa han då. Men hur är han då? Och då svarar han att men det är den tråkigaste jäveln du kan hitta på. Han är långsam, dyster, som en liksom våt filt. Han stakar sig, han lyssnar inte. Han är liksom den deppigaste man kan föreställa sig. Det är idén om ondskan. Att det är men precis det du sa, likgiltighet liksom. Ja. Här låg en jävla cool biograf. Nya Ritz. Nya Ritz, ja. En liten, intim och väldigt fransk. Som är franskt 70-tal med typ heltäckningsmattor på väggarna. Men med 70 mm projektor. Just det. Så och hade ett bra ljud och sådär. Jag gjorde runt på 80 dagar där bland annat. Let me understand you clearly, Stuart. Are you formally challenging me to undertake a journey around the world in 80 days? I am, sir. And I'm prepared to back my conviction by posting my check right here and now. Och jag hade en stor upplevelse när jag såg Tintin och Solens tempel. För jag hade fått en sån här gammaldags godis. Och när filmen var slut så upptäckte jag att jag hade glömt att äta upp den. Så bra. Och vad är det för bil i början av Solens tempel, undrar vi då? Nej, det är ingen padda med Jo, Solens det är tempel. absolut. Det är Hajsjön du tänker. Nej, det är Solens tempel. Ständigt dessa paddor.
ständigt denna padda. Ständigt.